Hi again. Jag tänkte bara visa lite grann hur min lägenhet ser ut. Och så att jag blir lite mer trovärdig för de som inte tror på vad jag gör. Här har vi min egenhändigt komponerade blädderblocksställning med diverse. Här har vi den senaste blanketten till Bolagsverket om att avregistrera företag som jag behöver skicka in. Här i köket. Hur ser det ut i kylskåpet då? Har det så bra pappa, skriver Viktor. Ja, det är inte så mycket kvar i kylskåpet. En gammal sillburk och lite lingonsylt, ketchup, lite smör. I skåpen, ja, det finns lite pasta, 2 påsar nudlar, kaffet är snart slut. Inte mycket pasta där. Lite vitaminer, det är vad som finns, och lite olja, det är också lite energi. Och här har vi då de roliga blanketterna om försörjningsstöd. Här är allt som ska vara med på besöket. Den 21 är det jag ska på det. Jag vet inte om det syns här. Det står i alla fall legitimation, ifylld ansökningsblankett, blå. Det är den här. Där står det att jag ska dit den 21, va? Det står det. Hyreskontrakt. Inkomstuppgifter. Lönespecifikation. Kvitton. Kopia på senaste deklaration. Bankkontoöversikt där samtliga konton framkommer. Kontoutdrag. En 3 senaste månader. Faktura. Kvitton på betalda utgifter 3 månader tillbaka. Till exempel hyra, hus bla bla, fackavgift, bla bla bla, specifikationer och underlag på de utgifter ni ansöker om, ta med bifogade blanketter, bekräfta mottagande information, ekonomisk bistånd, glöm att skriva under om du studerar, bla bla bla. Och här har vi då riksnorm, vad man får. Ensamstående vuxen måste ju vara jag då. Jag får 2980 kronor. Jag kan säga. För då livsmedel, kläder, skor, fritid, lek, hygien. Ja. Och sen har vi då fantastiskt här. Förbrukningsvaror, en person 135. Dagstidning 815. Telefon och summa 950. Ja. Jag har då beslutat mig för att jag kör liksom järnet in i det sista. Och det är nog mer sannolikt att någon som ser på mina filmer eller som uppmärksammar mig här i mitt arbete ger mig nog jobben att jag ska hitta något här på Gotland just nu. Och som sagt var, går jag till Arbetsförmedlingen och får en handläggare där, så måste jag se upp mina 4 företag igen som är bara registrerade. Jag kan inte jobba med dem eftersom det är en väldig massa som behöver göras i form av resurser för att bygga denna holistiska lösning via en stor app i telefonen som då dessutom går att direkt koppla till ett digitalt bibliotek. Och dessutom göra allting i telefonappen till en databas. Så man kan lära sig någonting genom statistik. Det är inte ens idé att försöka utan resurser. Utan jag envisas med att kämpa på och göra mina filmer. Och hoppas att jag med min ambition visar Annika Sörenstam eller någon annan då, om det inte är hon. Jag tror ju att det är hon som är rätt. Men jag vet ju inte var hon befinner sig
i sin spirituella personliga utvecklingsfas. Jag vet inte ens om hon har brytt sig om att se mina filmer som jag försöker skicka om, från andra som gör forskningar på hur läget är. För jag hade ingen aning om detta med IT och ITs och personer som har telepatisk förmåga med dem. Och hur militären använder dessa individer innan. Jag har lärt mig under den här resans gång. Jag tycker Peter Levenda gör en fantastisk bra beskrivning. Den filmen ska jag naturligtvis bifoga till den här. Och varför skulle alla dessa oberoende människor lägga ner så mycket tid och så mycket arbete på någonting som de bara hittar på, undrar jag. Varför? Vad finns det för logik i det? Precis som jag, för ska jag lägga ner? Jag har ju bara det här i mig. Det ramlar ju bara på mig. Och jag får ju bara liksom hjälp. Både signaler digitalt och via diverse. Att jag ska hålla på med det här. Varför skulle jag ljuga om det? Det är likadant med Peter Levanda här. Han har också ramlat på böcker liksom när han varit på platser i världen som inte haft med det hela att göra. Som har lett honom vidare att förstå mer i detta forskningsarbete. Och ja, det är inte mycket mer att säga. Jag tänker kanske försöka leta lite mer aktivt om det finns något mer om matriarkala samhällen. Om det finns någon radioprogram, om det finns någon tv-program, om det finns någonting från något land som har något reportage eller det är ju väldigt märkligt när det då finns 2500 års det finns kulturer i Skottland och sannolikt härifrån också som har levt i matriarkala kultur i 2500 år. Och varför finns det inte på någonstans, tycker jag. Det borde finnas. Ja, det var det. Jag ville bara visa vad läget är. Jag har 2 kronor på mitt bankkonto nu faktiskt. Så att nu är det ännu värre. Och jag kommer nog klara mig med den där maten jag har. Förhoppningsvis några dagar till i alla fall. Ha det bra. Hej då.